Fint att vara här. Ge en varm applåd till Andreas Hedén. Till
Den här stan var för 23 år sedan. Jag tog tåget med två gitarrer. Det var kulturnatt i Växjö. Palladium skulle spela, skulle visa en dokumentär om Nick Drake, den engelska singer-songwritern som dog efter tre skivor. Och jag skulle spela mina deppiga låtar efter den här filmen. Och på den tiden så hade mina skivor fortfarande, att de sålde ihop till konvolutkostnaderna ungefär. Det skulle dröja några år till innan Stjärnorna stod rätt. Det skulle dröja till 2003 när vi släppte låten Blues från Sverige. Och journalisterna började skriva och radio började spela och jag gick från 5 gig per år till 50 gig. Den här låten öppnade Sverige för mig och jag fortsatte spela på Palladium, men det kom lite fler folk nästa gång jag kom dit. Och nu håller jag på med en fortsättning på den här låten som jag tänkte spela in i höst. Och jag tänkte att jag skulle testa den på er. Den heter Still Got the Blues från Sverige. Jag ska bara kolla stämningen här så ska ni få höra. Om ni bara kan vara lite tysta så ska vi... Första giget på turnén där, så våra gitarrerna har haft semester lite för länge. Och vi med. Stunder när jag tror att jag fått nog. Och jag
vi växte upp i piken, i en fredens parentes, i den allra sista vackra utopin. Det är min egen lyckas med nu, räddas det som kan, har några vänner kvar, min son och Josefin. Och jag älskar det här landet med bröstet, hjärtat, tåget rusar fram. Jag står på bron och ser en svart väg resas genom skogen, svårt att lojal och trogen, när allt vi byggt upp så lätt rivs ner. Från Sverige och vi hyrde skeva van för att åka på en första lång turné. Och vi åkte över storm och slätter, stormfälld skog, flacka slätter. Allt var nytt, jag bara följde med. Storm und Drang. Kommer ni ihåg sommaren 87? För din mor stod på Långholmsparken sen. Jag var 15 år, hade röda jeans, svart kajal på. Kommer ni ihåg hur det doftade av patchouli, chorizo och ljummen öl? Och hur vi pågade till något bortglömt band med Doc Martens i en vattenpöl. Thank you.
sköt på allt det vackra inom oss. Kommer ni ihåg? Eller har ni glömt? Vi skingrades i höstens första blåst. Kommer ni ihåg vad vi drömde om? Inte fan drömde vi om slicka liv. I vafflanörerna vi var på sol. Spelat en till helt nyskriven sång.
lite sommarsorgen. Ni som har följt mig vet att jag är uppvuxen på en plats väldigt olik Växjö. En av de 50-tals förorter som byggdes runt Stockholm på 50-talet. Och man byggde de här förorterna i ett rasande tempo och så drog man en tunnelbanelinje ut och sa att nu är det färdigt. Kom ut och kolla Farsta, Högdalen och så Fruängen längst ut på linje 14. Där mina föräldrar hade köpt ett litet kedjehus, 90 kvadrat, med en liten gräsplätt framför. Och vi som bodde där nere i kedjehuset, vi tyckte att vi hade dragit vinstlotten i Fruängen. Man kunde bo uppe på Gula gården till exempel. En smutsgul tegelhistoria. Och där bodde min kompis Tommy och hans mamma. Det var alltid lite låga ögonbryn när den här familjen kom på tal. Det var inte en riktigt bra familj. Men om man tjatade så kunde man få komma dit. Och då var det liksom en liten friare värld än i min kristna, präktiga familj. Man kunde till exempel få ligga i sängen och kolla på TV, unheard of 1980. Och man kunde få käka chips tills man somnade framför raskens. Och jag minns att jag vaknade en morgon där i Aspudden
dit de flyttade sommaren 1980, en annan sån här förort söder om stan. Och gick upp för att kissa, hade min pyjamas på mig, och innan jag gick in på toaletten så tittade jag in i det andra rummet. Och där stod liksom de här höga sekelskiftesfönstren på vid gavel. Och i sängen så låg det en man som såg ut som en knegare. Han hade så här blåställ på sig och hade mustasch och såg ut att heta Kjell eller Lasse. Han låg där som en gammal grek så här, som käkar middag. Så han låg på sidan så här och flinade lite. Och Tommys mamma sa att det här är en byggjobbare som jobbar på taken. Han bara frågade om han fick låna toaletten. Jag gick in på toaletten och gjorde det jag skulle. Jag gick in i köket, stängde om mig och väntade på att Kjell skulle klättra ut genom fönstret igen. Upp på taket. Och det gjorde han. Så när Tommy vaknade så var han borta. Och vi satte på oss kläderna och gick ut på Hägerstensvägen och köpte smågodis. Promenerade upp för Svandamsparken. Och jag sa ingenting om Kjell. Varken då eller senare. Doften av kastanjogräs, pizzerian, grusverkstan, de här svala 50-talshusen, alla bänkar där ingen nykter människa sitter. Jag är tillbaks där den började. Det var i ett annat liv. Ljud när tunnelbanan stämmer, samma människa, ändå en helt annan. Borgar ovanför tobak och spel, både Tommy och hans mamma. Hon var den vackraste mamma jag sett. Smink och inget hår under armarna. Och hon spelade Rob Stewart för oss. Lät oss smaka cigaretterna. Männen som kom och gick där. Jag minns hur de väck med blicken. Jag minns en aspodden sommar. Allra sista sommar. Se upp för dörrarna stängs. Vi rusade framåt genom tunnlarna. Thank you.
tystnad mellan husen som jag aldrig riktigt kunde leva med. Jag missar nass på den sommaren. Jag minns skarpt ljus mot gula fasaden och att jag redan var på väg mot något annat. Jag minns ett regn över tomma gator. Minns det, Tommys mamma, Tommy, hör mig. Tommys mamma, hör mig. Ja, det var länge sedan tanken. Ända sedan jag började så har jag skrivit till andra artister. Det första jag gjorde var en låt med text till Bo Kaspers. Då hade jag inte ens fått skivkontrakt själv. Och jag fortsatte med det där. Det som är så kul med att skriva till andra är att man kan kliva in i melodier och texter som man kanske inte skulle skriva till sig själv. Och ju mer excentrisk och tydlig en artist är, desto roligare är det och desto enklare är det att skriva. Som till Rickard Wolff. Jag fick ett samtal 2013. Han hade haft en lång paus från sin artistkarriär. Men nu så ville han komma tillbaka och han ville annonsera denna comeback genom att utnyttja Melodifestivalens panoramafönster. Det behövde inte vara en vinnarlåt, sa han. Men han ville gärna komma vidare efter första deltävlingen. Och vi sågs på Bistro Syd, en krog på Södermalm i Stockholm, och pratade en kväll över en bit mat, och dagen efter så köpte jag hans självbiografi. Och där på försättsbladet så hade han citerat sin favoritdikt, Elegi över en förlorad sommar av Paul Andersson. Och ibland är det så enkelt, ibland räcker det bara med en titel så skriver låten sig själv. Vi kämpade med den här inspelningen. Rickard var svårt märkt av KOL och hans andning var väldigt tung. Men det var inte bara det. Vi hade liksom olika idéer om hur den här låten skulle framföras. Han var ju en teaterman som kunde ta stora scener och ville gärna utnyttja den kraften. Jag var inte alls intresserad av det utan ville ha närhet och intimitet. Och det där höll vi på att tjafsa om och vi bytte studios. Och till slut kom jag på att jag kunde säga att jag skulle ge honom en regianvisning. Han är ändå skådespelare. Så jag sa att tänk dig att du sjunger den här låten för en enda person på en sängkant i ett mörkt rum. Och den regianvisningen gick Rickard Wolff igång på och sjöng den jättefint. Jag var på plats i Göteborg på Skandinavium när han skulle tävla. Mellan Sean Banan och Danny Saucedo så framstod Rickard Wolff som en varulf från en annan tid att man skrämmer barn med. Och jag insåg snabbt att det här är en förlorad slager. Mycket riktigt, låten kom näst sist.
Och att komma näst sist i en tävling på bästa sändningstid gynnar ju inte framtida samarbeten. Åren gick, vi hördes inte. Jag hade en utdragen konflikt med hans manager om pengar. Och Rickards lungor blev allt sämre. Plötsligt en sommardag så får jag ett sms från honom. Jag vill bara tacka för låten. Jag älskar att sjunga den, sa han. Och några dagar senare så var han borta. Nu har jag fått ärva den här låten, känner jag. Tack Rickard för det. Jag hade inte skrivit den om det inte var för dig. Noterade ni att det var en tonartshöjning på slutet också? Bra. Är det schlagerfestival? Måste det vara det? Jag har hört. Några år senare så kom det ett samtal från Sara Zacharias, dotter till Ted Gärdestad. Och hon frågade om jag ville vara med på en hyllningsskiva till Ted och sjunga låten För kärlekens skull. Och det är klart, man ville det.
Och på festen för den här skivan på Rish i Stockholm så frågar hon om jag inte kan skriva en låt till henne. Och då tänker jag direkt att jag ska skriva en låt som handlar om henne och Ted. Jag säger inte det då, för det är fest. Jag vill inte att det ska bli dålig stämning. Men jag tänker att det är det låten ska handla om. Hennes trauma i livet. De förlorade sin pappa när hon bara var tonåring. Och jag gör det och skickar låten till henne. Och hon säger att det här ska vi spela in. Och hon går in i studio, men pallar inte. Hon låter den ligga ett år, går in igen, men pallar inte. Hon försöker tre gånger, men det är för jobbigt. Och tanken på alla journalister och alla frågor som skulle komma med den här låten och så, gör att hon till slut säger ett definitivt nej, jag kommer inte spela in den. Då kom jag på att jag skulle kunna spela in den och sjunga den till henne. Så det gjorde jag. Den heter Just idag känns du nära, Saras sång.
En sak som är bra med att skriva sånger är att man kan färdas i tid och rum med dem. Man kan återvända till platser och kanske till och med träffa sig själv. Kanske säga någonting som man skulle behöva ha hört när man var liten. Det här är sanningen om dig. Det finns stigar du trampar som aldrig försvann, fast en snälla så täcker, fast en skogen brann. Och du hör ett rop, det är därför du går genom en dimbank av min. Skogarna tiger, men de glömmer ingenting. Sen ditt första simtag har de slutit en ring runt glädjen och skräcken, runt verklighet och dröm. Och du ser huset på håll och allting svajar som sjung. Tänds ett ljus i fönstret när du går genom allén. Lille grabben, han är vaken trots att timmen är sen. Och alla somrar de far som en rysning genom dig. Det är härifrån du kom. Det här är sanning. Thank you.
Det här var den första låt som jag skrev med anknytning till Hälsingland. Som är min mammas landskap framförallt, men som också blev mitt. Vi var där somrar och vintrar, hela min barndom. Och jag älskade skiten. Min morfar var grisbonde, hade 1000 grisar och varje morgon så väckte han mig vid 7 och så åkte vi iväg och utfodrade dem. Det gör ju maskiner nu för tiden, men på den tiden så utfodrade man grisarna. Och så 10 så åkte man hem och så hade mormor gjort en stor jävla frukost. Hon var en sån här kvinna som visade sin kärlek genom att ständigt ge mat. Det var den generationen, man var konstant proppmätt. Jag har skrivit en sång som handlar om den här släkten. Och den här släktens tragedi. Det brukar ju sägas att man som låtskrivare ska vara personlig men inte privat. Jag har alltid undrat vad det där betyder. Det viktigaste är väl att man är bra, jag tänkte. Men när jag hade skrivit den här låten så tänkte jag, okej, det här kanske är, nu kanske jag har gått över den där berömda gränsen. Så jag skickade den till några omdömesgilla personer. Och frågade, är det här för privat? Och till min förskräckelse så sa de båda två, ja, det är lite väl privat. Du kanske ska överväga om du verkligen ska ge ut den här låten. Jag tror att du kan få problem. Problem fick jag, det ska gudarna veta. Men jag har inte heller fått så många brev och samtal kring någon enda låt jag skrivit som den här. Så att... Ekelöv hade rätt. Det som är botten i mig är botten i andra. Och en sån här historia verkar finnas i många släkter. Det här är So Long. Jag minns ljudet från gruset när vi kröp med våran kombi uppföll en allé mot gården. Och hur pappa tutar morfars havre, mormors vinbär nådde dig och mig till laxen. Bergen var en saga som någon målat blå. Alla blommor på min systers grav, vi grillade i trädgården. Medan guldet föll från himlen och du somnade i något knä. Men allt där är bara minnen på en ryckig gammal smal film. Det grindar för allén och hundar innanför. So long. Om att börja om.
Andreas. Jag har liksom gått bort med texten helt och hållet. Det här är ju en lång historia. Ska vi ta ifrån där jag gick fel? Så är ni med? Vi tar en applåd och så låtsas vi som ingenting hänt. Här var vi i historien när jag gick bort mig. När morfars hjärta stannade var det som en stor träd föll till marken. Och de öppnade en grindstor som var låst i alla år. Och där inne såg jag saker jag bara sett i onda drömmar. Sånt som ingen kan rå på, sånt som hinner fatt till slut. Ja, det föll snö på gravens kransar och över morfars åkrar. Var du gammal nog att märka hur galenskapen kom? Som en stund gläns över blicken och som morgon sent om natten. Jag minns ljudet från gruset
vi kröp med våran kombi upp för Lennallén mot gården och hur pappa tutade. Det är sent nu, det är skymmer och det är inte mycket jag kan göra. Den dörr du måste öppna kan bara öppnas inifrån. Växjö ända upp till Delsbo i Hälsingland.
Jag har tappat bort en sladd. Vad tror vi om trådlösa system? Ska vi testa det? Sensational, oh, da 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 da.
Programmet på TV4 när man tolkar varandras låtar och gråter i maten. Och jag... TV4 hade flaggat för en grej. De hade flaggat för att sent i den här processen, strax innan ni ska åka till Gotland, så kommer ni få reda på vilken död svensk stor artist som ni ska tolka. Och då blir det lite bråttom att välja en låt. Och när de sa Sven-Erik Magnusson från Sven-Ingvars, så gick det en ilning genom min kropp. Jag hade nämligen en bild av Sven-Ingvars att det var ungefär 90% durackord i deras låtar. Vilket ger mig ungefär en 10% marginal att ta med in. En mur av dur, helt enkelt. Och mycket riktigt, jag satte på mig mina lurar, började promenera genom stan och lyssna genom 100 års skivutgivning. Och det var så glatt och det var så muntert och fint så att jag var tvungen att sätta mig ner av ren utmattning på en sån här grön bänk som bara alkisarna sitter på när jag kom upp på Östermalm. Och från den här bänken så mejlade jag den enda person jag känner som kan allt om Sven-Ingvars och som kan dö för det här bandet, nämligen Peter Lemark. Och Peter Lemark är, som ni vet, pensionerad från rockmusiken. Han har mycket fritid, så han svarade vändande med att skicka 3 låtar med Sven-Ingvars som han tyckte jag kunde göra. 3 låtar som han hade skrivit till Sven-Ingvars. Varför är alltid artister så? Jag fick svara diplomatiskt att... jag kan inte riktigt hitta in i de här låtarna och har du möjlighet att skicka 3 till? Och skickade han 3 låtar som Plura hade skrivit till Sven-Ingvars. Och de lät ungefär som Eldkvarn fast med lite mer durackord. Så det gick inte heller. Jag skrev till Peter en tredje gång och sa, kan du gräva lite djupare? Hittar du någonting? Men då blev det tyst från bagarmossen. Jag tänkte han kanske blev sur. Och dagarna gick och TV4 jagade mig igen. De måste ha ett besked. Och jag var några timmar ifrån att tacka ja till att göra leende guldbruna ögon. När det dimper ner ett mejl från Peter Lemark. Den här då. Och där, jag behöver bara lyssna några sekunder för att höra att det här är min låt. Den går i moll. Och den är så vacker och jag fattar inte varför jag aldrig hört den här låten för. Det här låter som en svensk klassiker. Den borde finnas i våra sångböcker. Och det sjungas på Allsång på Skansen. Men när jag googlar texten så hittar jag den inte på hela internet. Så bortglömd är den här låten. Det är en låt om att vara närvarande i livet. Och den heter När solen färgar juni natten. Det är lagom kallt att andas, lagom varmt att leva genom dagen
fast vi gick här fram så tysta. Var det solen eller var det våra steg? Var det hjärtats slag som hördes eller lätta gräs som rördes eller vinden som drog fram? Tack för att ni kom ut ikväll.